Dag 61, det är tisdag. Grabbarna är här, laddade, myser. Men Björn är inte här, han är inte och vabbar nu. Jag tror att Freja fyller år. Kan det vara så? Ja, det var någon, pyssla i skolan, och då kände Björn att dö, det är hans liksom. Så att han har slängt in Annette som har kuvert med hans drag idag. Och det är inte något jättegott omen, va, när Björn är borta. Det är ju sällan han överhuvudtaget tar någon poäng. Han har tagit en av 10, såg jag, när han inte har varit här. Ja, det är sjukt dåligt. Ja, det är men idag faktiskt. Hoppas jag att han tar en poäng. Mm. Stefan, vi har en gäst där idag. Vem är våran gäst? Våran gäst är Angela Rössler. Hey. Ja. Nu blir den MPT-kåre. Applåd för dagens gäst. Den ingår. Vem, Angela, har du följt det här någonting? Lite grann. Ja. Vem håller du på? Stefan. Ja, Stefan. Och säger det för en måste. Om man vill vara kvar i klubben. Mycket bra. Jag håller också på Stefan, men det är mer av att jag tycker synd om honom. Men jag tror du kommer vinna också. Okej, kör nu då. Ja, vi får köra. Ni får dra in era, och så drar Annette. Nej, men vänta, du gör så här 1, 2, 3, och sen öppnar. Kuvertet. Okej, kör. Vänta, det står, vad står det först? 64, 58, 58. Åh, fy fan, de är långt efter. Okej, go. 1, 2, 3. Får se. Ja, det är Freja. Det är Freja med en sten. Den där fick jag i bifogad i morse. Och hennes vän. Ja, nu kör vi då. Vänta, vad hände där? Ja. Det är sten. Ja, just det. Nej, hon är ju borta då. Ja. Ni tog varsin påse. Ja. Det är heads up mellan dem. Nu ska jag. Cykling. Vi måste ju cykling. Dansa då, Stefan. Du vet att du kan. Ja, det där var viktigt. Ska du ta med Björns alla drag? Ja, men Björn hade en sax där också. Sen har jag ritat en påse på sista. Han rökt direkt. Frejas sten höll ingen vart. Det där är en påse. Men gud, det var ju så snyggt gjort. Ja. 60, bra Stefan, 60. Ja. 60, 65, 58 Björne. Oj, han är borta. 65, 60, 58. Måste du börja plocka.